6141 eller 6110. Att hyra en cykel på en vän i 3 timmar kostar 85 kronor. Att hyra cykeln i 6 timmar kostar 130. Är kostnaden proportionellt mot antalet timmar? Motivera ditt svar. Så skulle vi titta på timmes då. Så har vi ...85 kronor i 3 timmar. Så det skulle kosta 85 dividerat med 3. 28,33. Kronor per timme. Och den andra är 130 i 6 timmar. Så har vi 130 dividerat med 6. Och då fick jag 21,67 kronor per timme. Så ser ni att de är inte lika. Det ska vara varje timme. Den här är varje timme. Ja, den här är varje timme. För 3 timmar. Och den här ska vara varje timme. För den här. Det betyder att man betalar olika varje timme. Det beror på hur många timmar vill man hyra cykeln. Och då pratar man att den går inte genom Origo då. Då är det de inte proportionellt. Okej. Okay? Därför att timpris ska vara lika. Hela. Det spelar ingen roll hur långt man hyr cykel. Om det är proportionellt. Men om det är inte proportionellt, det betyder att de ska inte vara lika. Detsamma med kilopris till exempel. Om ni får olika pris, det beror på hur mycket ni köper. Då är det inte proportionellt. Det måste vara samma kilopris hela vägen. Det ska vara samma timpris hela vägen. Om det är proportionellt. Så den här, den är inte proportionell.